känns fantastiskt roligt, verkligen. Vi har kämpat i många år med exporten och lyckats verkligen etablera oss på världsmarknaden med 75% exportandel med långa kundrelationer. En förutsättning för att vi som mälteri ska kunna vara konkurrenskraftiga på världsmarknaden, det är ju att vi har tillgång till vår råvara, maltkorn, som odlas på de svenska åkrarna idag. Och sen att vi har hamnposition i Halmstad med lastning av både små som stora båtar direkt från vårt lager och närheten till containerterminal. Sedan så har vi alltid arbetat väldigt långsiktigt med våra kundrelationer som sagt, och rätt kvalitet med hög leveranssäkerhet är ju otroligt viktigt. Vi har lyckats skapa ett förtroende hos kunderna med en känsla av nära samarbete trots långa avstånd. Det är första gången som jag är här, så att jag tycker det var väldigt intressant att lyssna på de olika föredragarna och få höra lite exempel också på vad vissa företag har gjort i form av hälsobefrämjande åtgärder också för sina företag.